5, 4, 3, 2, 1. Kör. Höger 4. Till vänster 4 plus över krön. 80. Vänster 4 plus 50. Höger 4 plus över krön. Upp 80. Vänster 5 minus över krön. Håll in 70. Höger 3 halvfart. Kings 100. Vänster 5 över krön 100. Vänster 3 minus lång. Nyper. Till höger 5. 60. Krön 70. Halvfart höger 3. 100. Höger 4 plus. Line håller vänster över krön 80. Lyft 60, höger 5 minus lång 60. Öppen hårnål, vänster, ny för något över krön. Håll in, exit. Till höger 5 minus lång 60. Höger 5 minus här. Vänster 5 minus över lyft. 60, höger 4 plus över krön. Öppnar och nyper. 150. Vänster 4 plus. Över krön, öppnar över lyft, ner 120 över krön. Vänster 5 över lyft. 60, höger 5 över krön, nyper 3 vid skog. Nyper 3 här. Bort vänster 5 över krön. 70, vänster 3 minus över krön, nyper. 50, vänster 4 plus. Över krön 40, kort vänster 4. Till höger 3 plus mellan räcken. 50. Vänster 5 ny för något. Över krön håll in till vänster 6. Lyft 60. Höger 5 över krön ny för 3 minus över krön. Öppnar. Ny för 3 minus. Och öppnar 100. Vänster 4 minus lång ny för 60. Höger 4 plus. 60, halvfart, höger 4. 50, vänster 4 minus. 80. Vänster 5 minus lång över krön, 120. Höger 2 nyper, vid skog. Till vänster 4 plus. 150. Håll höger över krön. 60, vänster 5 minus, över krön, apex vid pinne, 80, krön 300, vänster 5 plus, katt till höger 5, 50, vänster 3 plus, löst, höger 4, nyper 3, minus, don't, 100, höger 2 minus, don't, till vänster 4, 60, höger 4 minus över krön, 50 vänster 3, öppnar över krön, 100, höger 2, 60, höger 6 över krön, 50 vänster 5 över krön, 120, vänster 3 över krön, öppnar halvlång, 80, höger 5 minus, vänster 4 minus katt, till höger 4, don't, exit, 150, vänster 4, håll in, vänster 4 minus här nu, håll in, till höger 2 plus, val, 40, hårnor vänster i vägskäl, 80, höger 4, upp, nyper kort 2, don't, krön. Vänster 6 över krön. 60, höger 2 minus här. Trångt 60, vänster 2 minus. Nyper öppen 1. Höger 4 över krön. Stånd 30 till höger 2 minus stånd. Vänster 3 minus över krön. Halvkort 40. Vänster 4 plus över stort lyft. 80, vänster 4 över lyft. 70, krön höger 2. Höger 2 här. Till höger 3 minus. Bilen går inte. Kort vänster 2 här. 80. Var det då?
Vans 3 minus Nyför och Bekrön här, 100.